Paolo Roberto här och idag är det Halloween och läskaren Paolo Roberto i TV-rutan blir det inte i TV4, jag vet inte om hur bra det var. Men idag ska vi laga en härlig rätt, vi ska laga gnocchi och naturligtvis ska vi pumpa i det. Och det slutar inte där, vi har gorgonzola och honungs rostade valnötter. Gott kommer det bli, häng med. Vi börjar med att slå i valnötterna och rosta dem i en torr panna som blir krispiga och härliga. Det är gott och det kommer passa perfekt i den här rätten. Medan vi rostar valnötterna, ha koll på dem där hela tiden nu så ni inte bränner dem. Så ska vi rosta pumpan. Jag använder muskatpumpa, jättegod. Pumpa blir ju läskigt gott när man kör med ugnen. Superenkelt att göra det, lite olivolja. Salt och peppar och så in 10-15 minuter i ugnen. Så ska vi hacka lite lök, schalottenlök har jag valt den här rätten. Vi kommer koka gnocchin, sen kommer vi steka på lite salvia och smör. Det är en sån otroligt bra kombination till gnocchi. Så kommer vi liksom ta ur den, vi kommer ta ut gnocchin. Vi kommer blanda ihop det med lite gorgonzola som vi låter smälta ihop. Och så toppar vi det med de här rostade nötterna. Gnocchin går ju fort och de är klara. Det tar 3 minuter ungefär. Det är olika med producent, men de börjar flyta upp till ytan. Är de klara? Då tar vi bara upp dem en hålslev, slår i dem med smöret. Man vill liksom att de ska suga åt sig av smöret och salvia smaken. Och sen fortsätter vi med resten av ingredienserna. Men först upp en gnocchin i smöret. Det här är en variant på en venetiansk rätt. Casanova, den stora, stora förföraren. Det är en verklig person och han var venetian. Och han rymde från Dogepalatset, det som suckarnas bro går på Venedig. Och antagligen så mutade han sina vakter med en tallrik med gnocchi. Antagligen den här receptet med gorgonzola. Så att det här är förförarnas pasta. Den har varit härlig och krämig. Nu ska vi bara liksom ställa upp dem på tallriken. Vi ska ta ut pumpan i ugnen. Strö över den här och toppa med den rostade pumpan. Och på det ska vi ha de här karamelliserade nötterna. Kommer bli superhärligt. Lite läskigt, lite Venedig. Perfekt på en Halloween. Så där var mitt bidrag till Halloween klart. Bli inte rädda om den är läskigt god. Receptet hittar ni på köket.se och jag sänder iväg en... Grande Basho!